Nu har du kommit till Mandelmanns trädgårdar. Och här är ett stort jordbruk som vi odlar ekologiskt. Vi har restaurang, café och så har vi då gårdsbutiken. Och det kan vara lammkött och det kan vara fjällomi från våra kor och så alla grönsaker här förstås. Ja, precis. Och då går man runt i trädgården, överallt in i växthusen och tittar hur tomater växer. Och så går vi och kelar med griskultingarna och hönor, undersöker vi på bredden och tvär. Lite ägg och... Ja, och så smakar vi nyskördade morötter och rödbetor och sånt där. Det blir en spontanvandring som tar några timmar så här. Men så har vi de här mjölkkorna då, som vi mjölkar då morgon och kväll och som vi gör ost på och yoghurt och, ja, och massor med olika saker, ostar och så som vi serverar in i restaurangen. Ja, precis. Ja, det är roligt att förädla också på olika vis. Riktigt goda grejer, det kräver tid och omsorg. Som tur är så bor vi i Skåne och faktum är att när man ger misstag utomhus på något vis så får man skörden då, har jag märkt. Så är det inte uppåt landet. Nej. Så vi gillar ju Skåne som tusan. Här kan man liksom plantera träd upp och ner och det rotar sig ändå ofta. Visst är det så? Så varje år odlar vi någon sån här lite äldre kultursort med spannmål. För liksom, de som kommer hit och handlar i butiken, de får liksom en smak av Djupadal helt enkelt. Äpplena smakar som härifrån med källvattnet och den lätta jorden och mineralrika vattnet. Och lammen som går på backarna, de smakar också speciellt. Liksom. Vi märkte det när vi kom hit första åren. Gud vad gott allting smakar. Potatis, varför smakar den så gott liksom? Ja, det är lite magi i det. Och vi lärde oss av det att kanske ändå vår filosofi, tror jag, det här som vi också har skrivit om, att liksom saker och ting finns, det gäller bara att hitta det. Och man måste liksom leta efter det, och det gör man ju med händerna. Men det här är vårt paradis. Ja, absolut, ja. Och det delar vi ju gärna med oss utav. Ja. Så är det ju. Ja. Mm. Och så är det goda grejer i köket också. Det är jätteviktigt. Det blir galet gott ju. Ja.